Tja. Vem är du? Eddie. Hej Eddie. Vad ska du sjunga? Nej, mina känslor. Okej. Heter låten, jag har skrivit den själv. Jo, jag heter faktiskt Eddie, jag har skrivit detta själv med papper och penna. Hej, du vill känna mig så glatt. Du vet det är så här som jag fått ett skvatt. Kolla här nu, jag kommer här och rappar. Sitter hemma nu här, kommer jag och nappar. Du vet att jag vet mycket i denna värld som inte jag samtycker. Det finns många våld hela tiden, min farsa tog det allt för givet. Du vet att rappen är mitt liv. Jag har rappat sen jag var liten flera, tills jag var 7 år. Du vet det var det för jag fick inspiration. Du vet att det är så här jag rappar. Inspirationskälla kan jag få nappa. Jag trodde de skulle vara lite mer förstående på och lyssna på min låt än att bedöma den som dålig, för att jag tycker att jag gjorde en bra insats.